igen, aktieanalytiken åter i rutan. I dagens video tänkte jag ta och gå igenom hur min portfölj ser ut just nu. Hur stort respektive innehav är i portföljen. Och det också hur de har gått sedan jag har köpt dem. Och framförallt hur jag ser på framtiden för respektive innehav. Det vill säga vad jag förväntar mig av dem, eller vad jag i alla fall önskar hur de ska utveckla sig närmsta tiden. Innan det ska jag bara ta en liten, bara kort beskrivning av hur jag placerar överhuvudtaget, eftersom det är ganska många nya tittare på kanalen. Välkomna ska jag säga till er särskilt. Och såklart även till äldre tittare. Jo, hur jag placerar. Jag tänker så här när jag köper en aktie, att jag vill ha en uppgångspotential på minst 50% inom ett år. Det är liksom huvudinriktningen som jag har. Och det är ju såklart på ett ungefär, men någorlunda på det sättet. Jag är alltså inte ute efter att hitta nästa veckas vinnare till exempel. Eftersom min 28-åriga erfarenhet talar för att det inte är särskilt enkelt. Utan jag jobbar lite mer långsiktigt, även om alla kanske inte tycker att ett år är långsiktigt. Medellång sikt kanske vi ska kalla det. Jag vill som sagt att saker och ting ska hända med mina placeringar, men jag förväntar mig inte att det ska ske direkt efter att jag har köpt dem, utan min blick är så att säga ungefär så där ett halvår, ett år framåt i tiden. Men inom ett år så vill jag liksom att det ska ha rört på sig åt det hållet som jag har tänkt mig. Och att de ska alltså ha en uppgångspotential på minst 50% inom ett år. Samtidigt som de ska ha en, som jag bedömer det, begränsad nedsida. Det innebär alltså att jag köper i stort sett aldrig några högvärderade bolag, eftersom de har ju inte en begränsad nedsida. Såklart, eftersom de är högvärderade. Det räcker ju att någonting litet negativt går emot på något sätt. Någonting negativt händer alltså. I ett högvärderat bolag så kan den falla ganska mycket på kort tid. Jag köper alltså inte i den typen av bolag. Anledningen för att jag då vill göra på det här sättet, det är att jag förväntar mig såklart inte att jag kommer ha rätt i varenda placering jag gör. Däremot förväntar jag mig att jag kommer ha rätt i åtminstone hälften av mina placeringar. Och det innebär alltså att om de andra som jag inte har rätt i inte går ner i värde, så blir ändå den totala utvecklingen för portföljen kommer att bli bra. Om jag får rätt i ungefär hälften av mina innehav. Och vad jag menar med rätt, det är alltså att de går upp då med runt 50%. Minst 50% inom ett år. Då kan man också räkna med att en eller två, kanske tre, går upp med betydligt mer än 50%. Vilket kompenserar för de som inte rör på sig alls. Men jag vill alltså inte ha någon aktie som går ner med 40-50%. Eftersom den då tar ut mycket av de andra uppgångarna. Och då blir totalen inte så bra. Och det är totalen som räknas. Inte vad en enskild aktie levererar. Och detta är särskilt viktigt eftersom jag lever på mina placeringar. Så att därför krävs det helt enkelt för min del att jag går i en hyfsad takt uppåt utan att ta för stora risker. Det är också därför jag placerar i ganska många olika bolag. Jag har just nu 14 stycken olika aktier som jag har placerat i. Och fördelningen är hyfsat jämn kan man säga, med ett undantag, och det kommer jag till senare. Så det är ungefär så min utgångspunkt är när jag köper en aktie. Om jag nu går igenom dem, tar dem i bokstavsordning helt enkelt. Angler Gaming, ska vi bara se här. Det är 5% av min portfölj som jag har i Angler Gaming. Den är relativt nyinköpt. Jag kan väl säga så här också.
bara för att göra det lite enkelt. Många av mina aktier har jag köpt ganska nyligen, 1 till 2 månader tillbaka i tiden. En del har varit med lite längre, upp mot ett halvår, och någon enstaka har varit med längre än så i portföljen. Eftersom jag säger att jag vill ha en uppgångspotential på minst 50% inom ett år, så kan vi väl säga att vi tar någon slags genomsnitt. Vi tar 9 månader framåt i tiden, då hamnar vi ungefär vid midsommar 2022. Så att det jag snackar om nu här, vad jag förväntar mig av aktierna, är alltså fram till ungefär vid midsommar nästa år. Eller innan senast vid midsommar. Så kan man uttrycka det. Agner Gaming då, som sagt, 5% innehav. Jag ligger just nu back 13% på den, minus 13%. Kursen står i 14,34. Ta en väldigt kort redogörelse också för respektive innehav, varför jag har dem. Agner Gaming är ett innehav som jag hade i våras. Gick jättebra då. Sålde den då för strax under 30 kronor. Nu står den alltså drygt 14. Det var deras andra kvartal som blev betydligt sämre än vad tidigare kvartal hade varit. Sen dess har aktien i stort sett sjunkit, kan man säga. Jag förväntar mig att bolaget kommer att öka på sin tillväxt igen. Både vad gäller omsättning och vinst. Och att aktien också kommer repa sig. Jag tycker den har fallit för djupt helt enkelt. Och tror den kommer studsa tillbaka uppåt. Jag tänker mig... Jag ser i alla fall en potential, så ska vi säga. Upp mot 25 kronor fram till midsommar. Det innebär en uppgång från nu räknat på 60-70% ungefär. Evia är mitt nästa innehav. Ska vi se hur stort det är. Det är 7% och jag ligger just nu plus 17% på Evia. Jag har legat betydligt mer plus där, men jag har köpt på mig lite aktier efter att de hade sin kraftiga uppgång i slutet av sommaren. Eftersom jag sålde av ännu fler innan dess. Jag var så nöjd med uppgången. Men sen så tänkte jag att nej, jag vill nog ha lite fler Evia i alla fall. Så därför köpte jag på mig lite och därför har inköpsvärdet ökat. Och sen dess har kursen inte gått bra. Den står just nu vid 12,80. I Evias fall, om vi säger fram till midsommar nästa år, skulle jag nog kunna tänka mig någonstans mellan 20 och 25 kronor skulle den kursen ha potential att nå upp till. Alltså nu tar jag inte i mina bedömningar. Det finns ju alltid. Alltså man skulle kunna sitta här och skissa på några slags toppnivåer. Men ursäkta. Jag tycker inte riktigt att det är rimligt att göra det. Utan en mer rimlig syn på respektive innehav är vad jag nu levererar i den här videon. Vad ska vi säga? Någonstans mellan 20-25. Och det skulle kunna innebära en uppgång på... Ja, vad blir det då? Ja, det blir minst 50% i alla fall. 60-80% ungefär från nuvarande nivå. Jag säger alltså inte att det kommer bli så. Jag säger bara att potentialen enligt mitt sätt att se det är på den nivån då. Vi tar nästa aktie. Ecobot. Nu går jag inte in på respektive innehav och berättar så utförligt om dem. För då skulle den här videon bli flera timmar lång. Och jag tänker att ni har säkert ett liv vid sidan av de här videorna. Så att jag ska inte bli allt för långrandig. Försöka ha en förmåga att kunna babbla på en massa. Nu ska vi se. Ecobot var det jag. Mitt minsta innehav i portföljen. 2% utgör det. Ni behöver inte hänga med så mycket på de här fördelningsprocenten. För jag skriver ut dem också i beskrivningen. Nedanför videon så att ni kan i lugn och ro studera det om ni är intresserade. Och där ser ni också hela mitt innehav så att säga. Ecobot, ja, det är alltså en liten chansning kan man säga. Det är inte riktigt den typen av bolag som jag normalt sett köper. Jag köpte detta enbart för att det är väldigt lågt värderat som bolag. Det finns en hyfsat stor potential i det här bolaget som jag bedömer det. De sysslar alltså med robotiserade lantbruksmaskiner. Men detta ligger ju såklart framåt i tiden.
och det går inte sådär hisnande fort när det handlar om sådana här utvecklingsbolag. Men om jag har förstått saken rätt så har de saker på gång, alltså ut i fält nästa år. Och att försäljningen då alltså kan bli av. Och därför tycker jag att eftersom det ligger hyfsat snart i tiden så tycker jag att det kan vara spännande att följa det här bolaget. För att som sagt, det är väldigt lågt värderat och har då, tycker jag, en stor potential uppåt. Om försäljningen kommer igång och visar sig vara framgångsrik, då skulle det här bolaget lätt kunna värderas upp ordentligt. Och med det menar jag kanske ett par 100% till och med. Men som sagt, det är en liten del av min portfölj och ingenting som jag egentligen lägger någon jättestor vikt vid, eftersom det inte har någon stor vikt. Jag ligger just nu 21% plus på den investeringen. Kursen står i 14,86 nu i fredags. Och som sagt, oerhört svårvärderat. Detta är ju liksom ett utvecklingsbolag, ett forskningsbolag skulle man nästan kunna jämföra det med. Sådana kan ju då röra på sig väldigt mycket på kort tid. Men som sagt, jag har den som ett väldigt litet innehav och förväntar mig egentligen ingenting, utan jag tycker att det är bara spännande att följa bolaget och se vad som händer. Men ska jag sätta någon siffra så får jag väl hålla mig till mina 50% upp då, och det skulle innebära drygt 20 kronor fram till midsommar nästa år. Men som sagt, detta är en typ av bolag som lika gärna kan stå i 10 kronor eller 40. Så det är oerhört svårt att skissa på i ett sånt här läge, och detta är alltså inte normalt heller den typen av bolag som jag köper i. Detta är ett undantag i min portfölj. Nästa bolag, Guideline. Också ganska lite innehav, 4%. Det är ett bolag som sysslar med mätutrustning för underjorden aktiviteter. Letar efter fyndigheter under jord, vatten och mineraler och lite allt möjligt sådant. De har mätutrustningar för sånt. Anledningen till att jag köpte just detta bolaget är för att de har drabbats rätt hårt av pandemin. Och är då ett bolag som kan gynnas nu när pandemin lättar. Nu har de ju verksamhet i flera olika länder och pandemin ligger på olika nivåer i olika länder. Så därför kan det bli en liten svårbedömd utvecklingskurva. Men det som är intressant var att under andra kvartalet så har de fått sin högsta alltså den högsta ordernivån hittills i bolagets historia, vilket innebär att kommande kvartal kan ju då intäkterna öka, och då hoppas jag också på att vinsten lägger sig på rätt sida nollstrecket. Det skulle kunna uppvärdera aktien. Det är anledningen till att jag har köpt aktien, alltså att man står inför en vändning och en återhämtning efter pandemin. Det finns flera bolag i min portfölj som har liknande scenario, eller anledningen till att jag köpte aktierna är liknande. Guideline är alltså en sådan som där förväntar mig att det blir ett uppsving efter eller i takt med att pandemin klingar av. Just nu ligger 10% plus på det innehavet. Kursen står i 6,56. Ja, går den upp med 50% så är jag nöjd. Det skulle innebära ungefär 9 kronor. Då har jag nått 50%. Och det ser jag möjlighet till att det så skulle kunna ske alltså. Vi tar nästa. Götenehus, bolag som jag köpte i stort sett samtidigt som Guideline. Det är bara en dryg månad sedan. Jag ska se här bara hur stort innehavet är. Det är också 4% av portföljen. Götenehus ligger jag 12% plus på. 50% upp skulle innebära strax under 8 kronor i mitt fall. Den står just nu i 5,94. Jag ser det som fullt realistiskt att den skulle kunna nå 8 fram till midsommar nästa år. Så att det är liksom den potentialen som jag tycker mig se. Det beror lite också på hur prisutvecklingen blir för trävaror eftersom de bygger hus. De har även en viss fastighetsdel som de håller på att bygga upp och bygga egna hyreslägenheter. Det går bra för det här bolaget, men som sagt, prisutvecklingen på trävaror har varit kraftigt stigande.
Och när de sen, då höjer de sina priser såklart för att kompensera för detta, men det slår inte igenom för en typ ett halvår senare. Har för mig det var, och så, ja, det gör att prisutvecklingen på trävaror har en stor inverkan på resultatet, åtminstone när man tittar på ganska kort sikt. På lång sikt så jämnar det ut sig eftersom de höjer priserna, men på kort sikt, och detta får man ändå beräkna som kort sikt fram till midsommar nästa år, i det här sammanhanget, så det är lite svårt att säga. Men får de en positiv resultatutveckling, de har haft jättefina, de är inne i en jättefin utveckling nu. Det hänger på att den fortsätter, helt enkelt. Fortsätter den, så tror jag att aktien kommer värderas upp. Och sannolikheten tycker jag man kan bedöma som ganska god. Och ja, runt 8 kronor sätter jag som en potential där i alla fall. Jag tror faktiskt att den skulle kunna gå upp ännu bättre om de har lite flyt med utvecklingen på trävaruprisutvecklingen då. Nästa bolag, Hoist. Det är mitt äldsta innehav i portföljen. Och där gjorde jag ju en... Det har ju inte alls varit en bra placering. Jag ligger 2% minus, vilket i stort sett är då plus minus noll. Jag har ägt det bolaget, eller den aktien, i cirka ett års tid. Så den har inte alls varit bra. Storleken på innehavet är 5% just nu. Det har varit större, men jag har sålt av för att jag har velat placera i andra aktier. Ja, kursen just nu 32,70. 50% upp till midsommar. Är det realistiskt att tro på det? Ja, då ska kursen alltså upp till cirka 50 kronor. Det är fullt möjligt. Precis som många av mina andra aktier i portföljen så är Hoist lågt värderat. De har haft motvind kan man säga. De har påverkats negativt av pandemin och dessutom påverkats av en del andra smällar som de har råkat ut för kan man säga under första kvartalet här. Som har sänkt kursen. Ja, lite, det är ett svårbedömt bolag. Nu pekas det visserligen ut också som en uppköpskandidat. Alltså de skulle kunna bli uppköpta. Och det kryddar ju tillvaron lite grann såklart. Men alltså potentialen finns det. Det råder ingen tvekan om den saken. Bolaget är jättelågt värderat och förr eller senare så kommer de komma på rätt köl igen. De går med vinst och så det finns liksom ingen fara för bolaget på något sätt. Men vinsten måste bli högre. Och det har vi inte sett spåren av riktigt ännu. Potentialen finns som sagt, men när detta sker i tiden är så är väldigt svårt att säga. Men ja, är jättesvårt. Men alltså potentialen finns att den kan gå upp med 50%, det vill säga nå 50 kronor till midsommar definitivt. Det är ju därför jag har kvar aktien såklart. Hade jag inte bedömt att den potentialen hade funnits så hade jag skrotat aktien och hoppat av den. Man måste ju inse såklart att om man har fel så måste man ju liksom... Ja, då sitter jag inte kvar i en aktie bara för att jag är envis eller något. Men samtidigt så är envisheten och tålamodet, de går lite hand i hand ibland. Ja. Hoist i alla fall. Potentialen finns. 50% upp. Vi stannar vid den. Svårbedömd. Nästa aktie, MultiQ, har innehavet där är 5%. Det är också en aktie som har, eller ett bolag som har drabbats hårt av pandemin. Före pandemin, 2019 alltså, så hade de ett jättebra år försäljningsmässigt och... Skulle de kunna komma tillbaka till den nivån så vore det ingen tvekan om att kursen ska uppåt. Jäkla. Jag pratar för mycket. MultiQ, alltså det går i rätt riktning. Det går lite för långsamt för min smak. Men jag är...
Jag är beredd att ge dem lite mer tid. De står lågt, precis som de flesta aktier, som sagt, i portföljen. De har mycket att ge om det visar sig att det går åt rätt håll. Ingen tvekan om att det finns en potential på 50% upp. Men de måste visa lite bättre försäljning. Försäljningsökning, liksom en kraftigare återhämtning än vad de hittills har visat. Även om de är på rätt håll så behövs det lite mer i kommande kvartalsrapporter. Men det är fullt möjligt att så kommer ske. Det är därför jag har kvar aktien såklart. Potentialen 50% upp, ja. Just nu ligger jag 6% back på det innehavet. Kursen står i 1,11. 50% upp skulle innebära upp till 1,65 ungefär. Potentialen finns, även om jag inte känner mig övertygad. Så där är jag väl, det är väl egentligen det första bolag som jag räknar upp som jag kanske tänker att där kan det bli svårt att nå 50% till midsommar. Men som sagt, det är väldigt avhängigt kommande kvartalsrapporter. Visar de på en kraftig återhämtning så kan det också få en kraftig skjuts uppåt i aktien på kort tid. Så är det generellt, ska jag också tillägga, på många av mina aktier att detta är inte de aktierna det snackas mest om man säger så, i sociala medier till exempel. Och det anledningen till att jag då äger de här, det är ju just för att hade de snackats om dem i sociala medier så hade de antagligen varit betydligt mer högvärderade och då hade de inte varit aktuella för min portfölj. Jag köper ju alltså aktier som har en bra uppgångspotential på hyfsat kort tid men som samtidigt är lågvärderade och därmed har en lägre risk som jag bedömer det att falla neråt. Som jag var inne på i början av videon. Potentialen finns fortsatt i MultiQ, annars hade jag som sagt sålt den om jag inte hade trott på att potentialen finns där. Nästa bolag är också av den kalibern att det är ett bolag som jag bedömer kommer få positiva effekter i takt med att pandemin klingar av. Det har redan synts i senaste kvartalsrapporten som var där de hade betydligt högre intäkter än tidigare och bolaget som jag pratar om är Saxlund. Om jag inte nämnde det. Saxlund är ett ganska litet innehav, 4%. Jag ligger just nu minus 9% på det innehavet. Men bedömer som sagt att det här är en aktie som definitivt kommer att stå högre. Men det är såklart svårt att säga exakt när det kommer ske. Just nu står kursen i 36 öre. Drygt 50% upp skulle innebära 54 öre eller 55. Den potentialen tycker jag definitivt finns. Fortsätter deras höga intäkter som de redovisade i andra kvartalet så kommer aktiekursen, tror jag, att förflytta sig uppåt. Men de måste också leverera vinst. Det är inte bara omsättning utan då måste jag också leverera i vinst, men det är ganska troligt att de kan klara av att göra det om omsättningen fortsätter att stiga kraftigt i takt med att pandemin klingar av. Men det är återigen, de finns i olika länder och olika länder ligger lite olika till pandemimässigt. Så därför får det lite olika genomslag. Men fram till midsommar nästa år så tycker jag ändå att sånt här borde kunna slå igenom för bolaget och i aktiekursen. Så samma sak där. Det är ett bolag som är på väg ur pandemin, eller som kommer gynnas av att pandemin nu klingar av, ska jag säga. Och jag bedömer att potentialen med 50% upp fram till midsommar nästa år finns. Nästa bolag, ett av de bolagen jag har pratat om mest på den här kanalen, är Scandic Hotels. Det är definitivt ett bolag som har väldigt stor påverkan av pandemin. Såklart. De har ju hotell då i norra Europa med Sverige som största marknad. Och hotellbranschen har ju varit extremt hårt pressad. Men beläggningen som allting handlar om i Scandics fall är klart på väg uppåt. Och nu när restriktionerna försvinner här om några dagar, eller rekommendationerna,
så innebär det mer eller mindre fritt fram för hotellbranschen, precis som nöjesbranschen i stort. Och de har ju också en del med varandra att göra. Och även affärsresandet, och jag tänker framförallt på företagens konferenser och andra organisationer som umgås i grupp och bor på hotell, kan ju återigen då göra detta utan begränsningar. Och eftersom vi inte har kunnat göra detta på 1,5 år så finns det ett stort uppdämt behov av detta. Och det har redan börjat synas att företagen är på väg tillbaka, och nu när restriktioner och rekommendationer försvinner så tror jag att det kommer bli ett ännu större uppsving. Och jag tycker inte alls att aktiekursen har uppvärderats som det borde. Jag har ägt Scandic sen i våras och tålmodigt suttit och väntat här nu då på att pandemin ska ge med sig. Och det gör den ju nu. Vaccineringen har visat sig mycket framgångsrik, och saker och ting kommer återgå mer eller mindre till det normala inom kort här. Och beläggningen i så sent som i september, nu innevarande månad alltså, ser ut att ligga på ungefär 50% för Scandic, vilket är en under omständigheterna väldigt bra siffra. Stigit kraftigt här nu sen jämfört med i våras. Och den kommer stiga ytterligare, är jag helt övertygad om, från nu och framåt. Förr eller senare slår det igenom i Scandics aktiekurs. Jag gjorde en video om detta för ett par veckor sedan, och sen dess har faktiskt aktiekursen i Scandic gått upp med cirka 10%. Så en viss uppvärdering har skett senaste veckorna, och jag tror att det kommer fortsätta. Sen om aktiemarknaden måste invänta tydliga resultat från Scandic, det vill säga att de levererar siffror som faktiskt visar på att beläggningen har ökat och resulterat i högre intäkter och bättre resultat, det är fullt möjligt att det är så. Men för min del så är jag redan övertygad om att Scandic kommer att uppvärderas betydligt närmsta månaderna. Jag ska säga att mitt innehav i Scandic är det näst största i portföljen. Det är 14%. Just nu ligger jag plus minus noll faktiskt på det innehavet. Kursen står i 36. Om man skulle ta 50% som riktmärke även här, så skulle det innebära 54 kronor fram till midsommar nästa år. Den potentialen tycker jag finns. Jag siktar egentligen högre än så vad gäller Scandic, för jag tror att aktiekursen kan nå 60-70 kronor utan vidare faktiskt. Men när det sker är en annan fråga. Men det kan mycket väl ske under ganska kort tid, så fort aktiemarknaden förstår att Scandic faktiskt är på banan igen och att det går bra för bolaget. Så att det är av att jag tålmodigt sitter och väntar på den uppgången. För när den väl kommer så kommer jag troligtvis vara nöjd med den här placeringen. Även om jag nu har fått sitta och vänta ett halvår och ingenting har hänt. Potentialen finns alltså. 50% upp till midsommar, ja. Nästa bolag, Soltech. Ett bolag som jag ägde förra vintern. Gick ur bolaget, kommer inte riktigt exakt ihåg när det var, men det var i början av detta året i alla fall. Och hade då på bara några månader egentligen gjort en 100% affär på det innehavet. Så jag var nöjd då och klev av det. Jag tror den steg ytterligare några kronor därefter, för att sen då från senvåren och fram till nu ungefär har sjunkit tillbaka mycket från någon toppnivå på drygt 40 kronor, och nu ligger den på, jag ska se här vad den ligger på. Nu ska vi se. Strax under 24.
Så att den har gått ner alltså väldigt mycket här sen senvåren. Vilket jag tycker är... Ja, det finns ingen större anledning till det tycker jag. Ingenting har förändrats i bolaget. Bolaget är ju då alltså, de sysslar med solpaneler främst och monterar upp dem. Det som har hänt med bolaget är att de har en kraftig tillväxt och har så haft under lång tid. Och den består dels av att verksamheten växer men också att de köper andra bolag. Och den typen av bolag de köper är installationsföretag, alltså takföretag och elbolag. Och anledningen till det är att de då vill ha hela kedjan. De vill alltså inte bara sälja solpaneler utan de vill också sätta dem på plats på byggnaderna. För att på det sättet då tjäna mer pengar. Så att man kan också se det som ett byggbolag som specialiserar sig på solpaneler. Så kan man också se det. Och nu har de nyligen gjort en nyemission och tagit in jag kommer inte exakt ihåg, men jag tror det var 350 miljoner kronor eller något. Tanken med de pengarna är att de ska fortsätta att köpa bolag för att då öka tillväxten och öka sin geografiska närvaro runt om i Sverige och kanske även utanför. Omsättningen stiger extremt kraftigt i bolaget och av allt att döma så kommer den fortsätta att göra så. De har väldigt aggressiva mål. Jag tycker som sagt att det är orimligt att kursen har fallit så mycket som den har gjort. Jag tror att den mycket väl kan återhämta sig. Jag ser egentligen ingen egentlig anledning till att kursen har fallit så mycket som den har gjort. Det som jag skulle vilja se av bolaget är att de visar en tydlig marginalökning, inte bara omsättningsökning. För någonstans måste ju såklart vinsten komma också. Så förbättrade marginaler skulle jag vilja se, då tror jag att det kommer påverka kursen mycket positivt. Och tänker man i ett lite längre perspektiv så de har ju en annan verksamhet i sitt bolag också som bedrivs i Kina. Skulle den verksamheten knoppas av från Soltech här i Sverige så tror jag att det skulle vara stor tillgodo för aktieägarna. Så att värdet av de båda bolagen var för sig skulle bli högre än vad det nu gemensamma värdet är när allting är under samma tak. Så där skulle jag ju... Ja, kursen är 24. Om vi tar 50% upp där också, 36 kronor. Ja. Tror jag på det fram till midsommar. Potentialen finns, så får jag säga. Är väl inte helt säker på att det kommer ske, men det kan mycket väl ske. Men jag är beredd att äga bolaget lite längre, för jag tror definitivt att jag kan kamma hem mina 50% och kanske även mer än så om jag har lite mer tålamod. Men som sagt, kan ju också ske på kortare tid. Så potentialen finns 50% upp fram till midsommar, ja. Det finns det. Svårt dock att säga. Det beror lite på också hur modet går när det gäller den här typen av bolag. Detta är ett bolag som är, ju mer det snackas om miljön så att säga, desto mer intressant kan ett sånt här bolag bli på aktiemarknaden. Och det går lite vågor det där. Så det kan mycket väl värderas upp bara av den anledningen. Men rent bolagsmässigt så tror jag på det. Så potentialen finns för 50% upp. Råder ingen tvekan om den saken. Då ska vi se. Nu kommer jag till ja, ett annat bolag som jag ägt ganska länge. Spekta. Innehavet i portföljen är 8%. Ganska stort innehav alltså. Det har varit ännu större, men jag har sålt av till förmån för en annan placering som jag kommer till sist. Spekta, ja, där ligger jag. Det är den aktien som har utvecklats sämst. Jag har ägt den i sig ganska länge. Jag tror jag köpte den någonstans i februari, mars månad i år alltså. Jag ligger 22% back på den just nu. Och den är såklart en besvikelse, självklart. Jag hade hoppats mer på den. Men detta är också ett bolag som
Precis som flera andra har påverkats negativt av pandemin och de kan mycket väl påverkas positivt precis just nu i dagarna. Eftersom de äger en lånesajt, om de flesta vet vad Lendo är för någonting, de äger en liknande lånesajt fast i Finland. Och de har haft begränsningar där att ta lån. De begränsningarna tas bort nu sist september, vilket öppnar upp marknaden till det normala igen från 1 oktober. Det bör ha ett positivt utfall för Spekta och dess verksamhet där. Sen har de andra verksamheter också som de har haft en längre tid tillbaka. De har dock fortsatt hyfsat väl tycker jag. Och sen har de en ny verksamhet som det är en produkt eller en tjänst vad man ska kalla det. Som går ut på att när företag gör Google-reklam så kan de då effektivisera denna och få ut mer av sina satsade reklampengar. Med hjälp av Spektas tjänst som heter Buildbrain. Men detta är en helt ny tjänst som lanseras nu i sommar och frågan är hur många nya kunder de kommer få på detta som kommer använda det. Det är alltså inriktat till då e-handeln. Får de många nya kunder som använder sig av detta så kan det bli en jättehit för Spekta. Men det är en spekulation så därför har jag valt att inte tänka så mycket just på den här produkten Buildbrain. Den kan alltså bli en jättesuccé för Spekta och göra aktiekursen på såna här låga nivåer som den står nu, 3,79 till ett minneblott. Men ja, lånesajten som sagt, jag inriktar mig mer på deras basverksamhet, den verksamheten de har haft längre då alltså. Jag ser Buildbrain mer som en bonus i sammanhanget, eftersom den är väldigt svårbedömd hur den verksamheten går. Vi har inte fått så mycket signaler om det hittills. Det klarar säkert i takt med kommande kvartalsrapporter, men just nu så är kännedomen om hur Buildbrain går ganska liten. Däremot lånesajten tror jag på kommer få sig ett ordentligt uppsving från och med nu, månadsskiftet. Och det är att det kommer påverka Spekta positivt. Så därför har jag en positiv syn på Spekta trots allt från de här nuvarande nivåerna. Även om det är på kort sikt, vad som händer de närmsta veckorna och sådär är som vanligt omöjligt att säga. Men om man tittar fram till midsommar nästa år så tror jag faktiskt att kursen kommer att stå högre än nu. Och 50% upp på den skulle innebära att den skulle nå 5,40. Den var uppe på, eller vad säger jag, 5,70 menar jag. 5,70 ska den upp till i så fall. Den var uppe på typ 7,40, 7,50 i våras. Så jag bedömer att det är absolut inte omöjligt att den kan nå 5,70 igen. Om det visar sig att lånesajten går bra och Spekta i övrigt går bra, så tror jag att det kan räcka för att han ska kunna komma upp i det. Skulle då Buildbrain-verksamheten även visa framsteg, så tror jag definitivt att då kan kursen gå betydligt högre. Men 50% upp tror jag den potentialen finns också fram till midsommar. Vi går vidare. Spotlight, annat bolag som jag inte har särskilt länge. Ganska litet innehav, 3% av portföljen. Spotlight äger ju alltså själva Spotlight-listan där till exempel Evia och Angle Gaming är noterade, om jag nu inte kommer ihåg helt fel. Jo, de två är väl noterade där. Det är alltså en sidolista kan man säga. Stockholmsbörsen har ju sina listor och Spotlight är en egen lista där framförallt mindre bolag noterar sig. Och Spotlight är ju alltså själva bolaget som äger och driver den här listan och de har även andra verksamheter ganska nyligen uppstartade eller kommer att startas upp som har med företagsintroduktioner, kan man säga börsintroduktioner och sådant att göra och även kapitalförvaltning, fondverksamhet och så vidare. Den typen av verksamhet kan mycket väl bidra positivt till kursutvecklingen framöver. Och nu är det ett litet innehav visserligen, så att jag hänger inte upp mig så där väldigt mycket på just
just aktien i sig, men jag tycker den är spännande och jag tror att den kommer kunna utvecklas positivt. Sen just vad som händer fram till midsommar, svårt att säga. Men jag ligger lite svagt positivt på den, plus 6%. Kursen står just nu 104. Har den potential att stiga 50% fram till midsommar? Ja, tycker jag. Jag säger ja på alla, men det är ju för att hade jag inte tyckt det så hade jag sålt dem. Men det tycker jag är fullt rimligt att förvänta sig att det kan mycket väl ske. De har mycket på gång, nya saker som mycket väl kan resultera i bra siffror. Dessutom har det hittills i år gått oerhört bra för bolaget. Jag tror det kan fortsätta så och fyllas på då med de här nya verksamheterna. Så det finns definitivt potential, 50% upp på den. Okej, är ni kvar ännu? Jag menar, jag ser videon här pågått i 40 minuter, min längsta video någonsin. Och ändå försöker jag hålla mig kortfattad. Totalt misslyckat. Ja. Jag fortsätter, näst sista aktien, Technion. Ett bolag som äger just nu tror jag det är 16 olika bolag som har någon typ av teknisk inriktning. Och de köper alltså upp bolag i sin helhet och utvecklar dem under sina vingar. Jag tror att det är en sån här aktie som kan vara bra på flera års sikt. Alltså den kan gå bra både på kort och lång sikt. Så jag gillar verkligen den här typen av bolag då. Och de hade dessutom ett väldigt bra andra kvartal. De har också, precis som många andra bolag, påverkats negativt av pandemin, men det ser redan betydligt ljusare ut och deras andra kvartal i år var det bästa hittills i bolagets historia. Om jag inte missminner mig helt. Kursen just nu faktiskt fallit tillbaka lite här bara i dagarna, 97 kronor. Tycker den är extremt köpvärd i nuläget måste jag säga. Jag ligger, jag ska se, 29% plus på den. Och kursen står som sagt i 97. Om den har potential 50% upp fram till midsommar? Svaret är ja. Men som sagt, i Technion så sitter jag inte och bara tänker ett år framåt, utan det är mycket väl en sån aktie som jag kan tänka mig att behålla i flera år. För jag tror den kommer att ha en utveckling som kommer överstiga index på Stockholmsbörsen i stort sett varje år. Faktiskt. Så därför så ser jag det som en väldigt bra aktie att ha både på kort och lång sikt. Men visst, precis som jag har sagt många gånger förut, ju kortare sikt man tittar på, desto mer vanskligt blir det. Jättesvårt att säga vad en aktiekurs kommer vara. Till exempel nästa vecka eller nästa månad eller sånt. Därför tänker jag inte så. Utan jag tänker minst ett halvår, ett år framåt i tiden. Men definitivt, den har potential 50% upp från nuvarande kursnivå. Framförallt nu, sen har fallit tillbaka lite. Det var bara någon vecka sedan så var den uppe på 115 kronor eller sånt. Betydligt högre alltså. Nu, sista bolaget. Och det är bolaget som jag tror mest på av alla. Och det råkar bara bli så att det står sist i bokstavsordningen. Torn International heter de egentligen. Det är ett bolag som sysslar med, vad ska jag säga kortfattat, influencer marketing. Vad är då det? Jo, det här med influencers har ju blivit en väldigt stor grej under senare år och det växer fortfarande väldigt kraftigt och kommer troligtvis att fortsätta göra det. Jag kan säga en liten rolig grej om det. Bara för något år sedan så satt jag och gjorde mig lite lustig över min egen dotter som alltid satt och tittade på YouTube och följde den ena influencern efter den andra. Och nu gör jag i stort sett själv precis likadant. Jag sitter också och kollar på YouTube en jäkla massa och följer en massa, inte bara som har med aktier att göra utan om allt möjligt. Ja, jag har verkligen blivit biten av det. Och ja, sent omsider kan man ju förstå hur utvecklingen sker, men ja, jag har insett potentialen i YouTube och andra sociala medier. Och den är helt enkelt vansinnigt stor. Och Torn sysslar alltså då med, vad ska
man säga. De hjälper influencers och andra som äger material som då puttas ut i sociala medier, hjälper till, framförallt YouTube är de inriktade på, hjälper till då att se till så att de får betalt för det materialet, om det då genererar reklamintäkter. Och det gör det ju på större influencers, har ju såklart reklam då i sina kanaler. Och Torn hjälper till att samla in de här pengarna och administrera hela verksamheten åt själva YouTube ändå, så vi inte behöver tänka på såna här saker själv. Och så har de en massa kringtjänster kring detta. Allt för att helt enkelt göra YouTubens liv enkelt, så att den kan koncentrera sig på att göra videos som den kan putta ut helt enkelt. Och inte behöver bekymra sig om vilka regler Skatteverket har och så vidare. Torn tar hand om det mot en viss ersättning. Och det här växer lavinartat. Torn uppvisar en helt otrolig utveckling under andra kvartalet. De ökade med över 700% sin försäljning på den här plattformen då som heter Nagato, som Torn då har själva skapat. Och den här utvecklingen säger de kommer fortsätta. Alltså den kraftiga försäljningsutvecklingen. Och de använder alla vinstmedel just nu till att helt enkelt knyta kontakter. Få fler YouTubers att hoppa på deras tjänst. Den plattformen de äger och har och som erbjudande. Och även andra, inte bara YouTubers i sig, utan även andra agentverksamheter och sånt som har ett stort antal YouTubers i sina stall. Och även företag, produktionsbolag och sånt som äger rättigheterna då till det producerade materialet som pumpas ut på YouTube. De hjälper dem att samla in deras intäkter som reklamen då skapar. Detta är en jättegrej och det kommer att bli en ännu större grej framöver. Så det råder ingen tvekan om den saken. Men frågan är, kommer Torn att vara bolaget som kommer tjäna mycket pengar på det? Ja, det får ju framtiden utvisa. Men jag har inte stött på något annat bolag som jag tycker ligger bättre till och också då i förhållande till bolagets värdering. Jag tycker Torn är oerhört intressant. Sen om de kommer lyckas, de har redan lyckats, de har kommit en bit på vägen. Det är också därför som jag har valt att köpa det. Det är inte bara så att sitta och hoppas på att någonting ska hända, utan det har redan hänt för Torn. Men det som behövs är att det fortsätter att hända. Den kraftiga tillväxten, och då kommer också vinsten synas inom kort. Men som sagt, det krävs en fortsatt kraftig tillväxt under många år framöver för att de ska bli riktigt stora. Och det är ju där frågetecknet såklart ligger. Men de har definitivt väldigt, väldigt fina förutsättningar för att kunna lyckas. Jag tror på bolaget och det är också därför som jag har såklart köpt aktier i det. Det är mitt klart största innehav. Det uppgår i nuläget till 27%. Att då jämföra med mitt näst största innehav som är Scandic som är 14%. Så att visst, det är ett jättestort innehav i portföljen och normalt sett skulle jag inte ha ett enskilt bolag till ett sådant stort värde i portföljen. Och har inte haft det heller fram tills då helt nyligen när jag hittade Torn. För Torn har helt enkelt, det är ett väldigt speciellt bolag som jag helt enkelt tror har väldigt, väldigt fina framtidsförutsättningar. Sen om de lyckas eller inte, det vet vi inte. Det är ingen som vet. Men de ligger väldigt bra till. Och jag är helt enkelt beredd att ta den risken att chansa lite genom att pumpa in mer pengar i bolaget. Jag ser inte bolaget i sig som någon risk, men risken jag tar är ju att jag lägger så stor vikt vid just det här bolaget. Men det är också därför som jag har utökat antalet aktier i portföljen och också minskat mina andra stora innehav som jag hade tidigare. Jag hade fler innehav som var på över 10%. Nu är det bara Torn och Scandic. Och istället då valt att köpa fler olika aktier. Helt enkelt för att minska risken på det sättet i och med att jag ökade risken när jag köpte så mycket i Torn. Hur ligger jag då till i Torn? Ja. Just nu, jag har bara ägt den aktien i drygt en månad.
ligger, ska vi se, 15% plus ligger på den. Kursen är på drygt 50 kronor. Har den potential att nå 50% upp, det vill säga till 75-76 kronor fram till midsommar? Ja, det har den. Definitivt, som jag ser det. Och den kan nå högre än så. Och jag tror att det inte bara är fram tills dess som den har stor potential, utan jag tror att den har stor potential baserat på den informationen som finns just nu då, såklart. Stor potential för flera år framåt. Varje år alltså. Så att det är både bra på kort och lång sikt. Så att, ja, som ni märker, jag blir lite extra uppeldad över ton, men det är för att jag är det. Jag tror väldigt mycket på det bolaget helt enkelt. Men det är jag. Det är min tro. Men jag gillar som sagt verkligen den branschen de är i. Ju mer jag har förstått av YouTube, desto mer inser jag hur rätt på det som ton är. Sen återstår det som sagt att se om det är just ton som kommer bli det framgångsrika bolaget eller om det blir något annat bolag. Men de är i rätt bransch i rätt tid, så mycket kan man säga i alla fall. Okej, nu är den här videon 51 minuter lång, ser jag. Jag hoppas att några av er har pallat med och tittat på hela videon. Även om, som sagt, jag har försökt hålla mig lite kortrandig, så tycker jag inte riktigt att det blir så. Ni kan ju dricka lite kaffe eller något och ta en paus och stänga av videon och återuppta den om ni tycker att det blir för jobbigt. Men jag tänkte, eftersom det är många nya tittare, tänkte jag ha en lite mer omfattande genomgång av portföljen och inte bara räkna upp bolagen i beskrivningen, som jag också gör såklart. Utan jag ville prata lite om respektive bolag. Jag kan prata mycket, mycket mer om respektive bolag. Men som sagt, jag försökte ändå hålla ner den här videon på en rimlig nivå. Även om jag inte riktigt lyckades med det. Jag stannar där för idag. Som sagt, titta i beskrivningen. Jag lägger hela portföljen där och inom parentes skriver jag hur stort respektive innehav är av portföljen. Så ser ni det. Ja, det var det hela. Jag får säga som jag brukar. Gilla gärna videon om ni gillar den. Det är alltid trevligt att få någon liten tumme upp som en bekräftelse på att jag har gjort någonting rätt i alla fall. Och kommentera om det är någon fråga så där, som ni har, eller någon fundering. Och såklart, uppmuntra gärna vänner och bekanta som ni tror kan ha nytta av att titta på den här kanalen. Folk som ni tror har ett aktieintresse, och även de som kanske inte har ett aktieintresse men som kanske kan få det. Att förstå hur stor poäng det är att faktiskt spara i aktier oavsett graden av intresse. Det tycker jag är en stor poäng om ni kan göra det, för att ju fler som kan tjäna pengar med hjälp av aktiemarknaden, desto gladare blir jag. Det var allt för idag. Vi ses och hörs igen. Hej så länge. Och tack för att ni har tittat. Hej.